Ja, jag står i Sjuhäradshallen och det är ju lite aktivitet här just nu för tillfället. Men det är ju så att det är dags för proffsdrömmen, en så att säga, ja, såpopera i idolformat. Katarina Bruna Eriksson, stämmer det att det blir en liten såpopera detta? Jag vet inte, man brukar likna det vid idol, ja. Då, fotbollens idol. Ja. Killar som drömmer om att bli proffs har sökt till den här tävlingen. Så berätta, hur utvecklar sig det här hela projektet? TV4 förde ganska tidigt diskussioner med Älvsborg om att göra det här då. Mm. Och tanken är då att hit till Borås nu idag så var det drygt 500 sökanden. Och sen kommer det vara 3 uttagningar till runt om i Sverige. Idag kommer det att tas ut mellan 5 och 10 spelare någonstans. Mm. Och så kommer det vara så på de här ställena i Sverige. Och sedan kommer då de här uttagna killarna få komma hit till Älvsborg på ett läger, ett camp. Där då en så småningom ska koras till vinnare. Segrare? Ja. Och vad får segraren? Han får ett kontrakt med IF Älvsborg. Det blir så? Yes. Det är ju kanondröm det. Ja, det är det. Det är en jättemöjlighet. Både för sådana som är aktiva idag och även sådana som har lagt skorna på hyllan men som ändå känner att... Ja, kanske går ändå. Det här är väldigt bra. Men nu är det många inblandade när man förstår ut i Älvsborg bland annat. Då, med, det ska vara jury, hur är det med det? Stefan Andreasson, vår klubbchef, är ordförande i juryn. Thomas Ravelli sitter med där. Vår gamla fina landslagsmålvakt. Och ett par till då. Mm. Sedan har vi ju Älvsborgs tränare som kommer att hålla i det här lägret som också är med idag. Och plockar ut då de som går vidare i de olika delmomenten här då. Bland annat Tobias Linderoth som många känner till. Då. Du Lina, hur är det nu? Vad är det för grejer de ska göra när de ska sorteras bort och sånt där? Vad är det som händer? Ja, det jag har sett ute på Borås Arena 2 då så är det, de har haft några trixningsövningar, passningsövningar, skott på mål och ja, lite så, olika moment. Det är spännande det här. Ja, jättespännande, jätteroligt. Det är klart, det måste ha varit ett oerhört intresse med, vad sa du, 600 stycken? Ja, 500 som var anmälda på förhand. Bara från bygden då, nej? Nej, det kommer väl i vårat närområde också. Då, ja. Nere i Halland, Göteborg, Värmland där är det någon som är ifrån och runt omkring sådär. Då. Sen kom inte alla som hade anmält sig, men så kanske det alltid är, jag vet inte. Men det var ju många som var här ute och köade i morses, trots kylan. Ja. Det är ingen domare som sagt. Utan är det någonting som händer och då sköter tränarna som vanligt den typen av förseelser. Är det så att juryn är osäker här på några av er så är det möjligtvis så att vi spelar ytterligare någon match bland dem som de är osäkra på så får man se vad som gäller där. Ni som börjar 1-10 samlas i tränarna nere och Gunnar i hörnet där borta för lite fysisk övning. Lycka till säger jag till allihopa, kör hårt! Älvsborgs klubbchef Stefan Andreasson. Det här samtalet nu fick för länge sedan när det här skulle starta igång. När var detta? Ja, det kommer jag inte ihåg exakt på dag, men vi har ju varit med TV4-gänget och pratat om den här fotbollsidol-varianten, att vi skulle göra den ihop. Och hur resonerar ni? Ja, vi tyckte det var väldigt roligt att få vara med givetvis i en stor TV-produktion, men också att en härlig chans att ge människor chans att få en andra chans i fotboll och visa upp sig, och det finns få forum för det. Och det har vi märkt att med intresset som har varit så stort och nu när vi väl drar igång och förmiddagen har ju överförväntat på alla sätt tycker jag. Härlig uppmärksamhet och härligt engagemang och härliga fotbollskillar också. Ja, nu ser ju man hur engagerad du är med mick och allting. Ja, du ser ju. Monterad på så här. Ja, där ska du vara nu hela säsongen. Ja, jag hoppas jag får ta av den ikväll. Men som sagt, det är ett spännande projekt. Och, som ska sändas lite senare i tv. Hoppas det blir bra tv också. Folk kommer titta på det. Vad är det som händer här då? Jag ser Thomas Ravelli här. Och... Ja, han fick ju vara med i juryn till slut. Mm. Thomas, han har ju koll på... Ihop med våra tränare och tränare ute på de andra camperna så ska vi försöka hitta till att börja med 5 från varje ställe. 5 idag åker vi härifrån och är glada. Mm. Och ska till slut kommer 20 tillbaka i mitten maj och sen står det en vinnare där. Mm. Och Thomas kommer ju vara med i det arbetet. Målvakter, är det många målvakter som söker på sådana här eller är det minoritet med målvakter? Vi var 7 stycken idag.
Och okay. Fyra går vidare nu som i eftermiddag. Då, så får vi se om en går med hela vägen. Men det är klart någon målvakt vidare. Men det är väl inte, som sagt, det är inte majoritet målvakter. Men ändå idag var det 7 stycken, så det var en vettigt antal. Var det svårt att få med klubben eller styrelsen och sånt där att vara med i det här projektet? Nej, det har vi nog känt hela vägen att det var oerhört positivt att vi är den klubben man frågar. Mm. Och det är bevis på att vi gör någonting bra och sköter oss. Och sen är det klart att vi hoppas man visar upp Borås, inte minst som stad och Älvsborg som klubb på bästa sätt. Och bra sändningstid. Och ja, ett det är bra PR. Förhoppningsvis blir det det, ja. Om vi sköter oss. Men det här med att göra fotbollen populär, och det är också en del i vårt arbete och vara ambassadör för fotboll, och det är ju det här programmet i högsta grad. Är det en liten del i ungdomssatsningen som ni gör också det här? Det är klart att vi får rampljuset på oss, att vi jobbar bra med ungdomar, för ändå det är mest är ju ungdomar som är här i och för sig, så det är bara positivt för klubben, jag tror. Det är alltså 10 stycken utespelare och 2 stycken målvakter som har gått vidare till nästa spel. Och av de 12 då, eftersom det är 2 målvakter också, så kan det till slut bli 5. Vad som gäller nu är att ni som blir uttagna kan behålla era väst på så länge. Ni som inte blir uttagna, det gäller inte målvakterna för de har inga västar, ni tar av era västar och lägger dem här någonstans. Ni som blir uttagna kan räkna med att det blir ytterligare några timmar här, eller hur Anders? För att om kvart efter vi har gett resultatet så är det nya matcher för er. Och ytterligare är det så att ni får veta om ni har gått vidare i en helt annan procedur som är senare. Då är det dags att presentera vilka 10 utespelare som har gått vidare till fortsatt spel. Vi börjar med... Det här är lärarligt arvan, men 284. Ja, nu har juryn samlats där inne och man har tagit med sig 10 stycken spelare nu. Av de 10 så ska 5 stycken bli kvar som går vidare. Nu ska man dra vidare till 3 ställen till. Det är Kristianstad, och det är till Stockholm och det är till Sundsvall. Och 5 man från varje plats går vidare. Och så ska man då samlas i Älvsborgs camp här, de här 20 mannen som ska ligga här nere och i Borås och kämpa. Och vad som händer med de 20, det är ju då att en går vidare och ska få ett allsvensk kontrakt. Och proffsdrömmen går vidare, naturligtvis. En person som ändrar din ton. Det är snabba och precis.